4th of July, America. Filip ska flytta till USA, så nu är vi på väg mot Arlanda. Vi åker två bilar, för båda våra föräldrar ville följa med. Så nu ska vi in och köpa lite frukost. Nu åker vi igen. Köpte någon macka med kyckling och mozzarella och en kaffe. Nu är vi inne på... Jag har precis checkat in våra bagage och gått igenom säkerhetskontrollen. Klockan är typ 11. Ja. Vart lite avbruten där av någon gubbe som gick förbi. Flyget går nu klockan 12. Så det är lite mindre än en timme kvar. Vi hade mellanlandning här på typ 6,5 timmar. Sen skulle vi flyga vidare till Nashville för att vi ska hälsa på Michelle först. Men det flyger var det såklart inställt, så att den här mellanlandningen blev 17 timmar istället. Så nu har vi sovit här. Det går inga mer flyg från den här flygplatsen heller tidigt, så att vi ska åka till en annan flygplats nu vid 3 och ta ett flyg från en annan flygplats klockan 7. Ja, det gick inte som planerat. Mysigt. Vi kommer ha rest i över 30 timmar när vi kommer fram till Nashville. Nu börjar vi röra på oss mot den andra flygplatsen. Vi ska gå och kolla med någon, om de kan hjälpa oss att boka en taxi dit nu. Klockan är 2:15 på natten här. Nu är vi framme på den nya flygplatsen. Jag köpte en juice och en macka. Ska vi vänta då typ 2 timmar? Nu är vi äntligen på plan mot Nashville. Nu har vi landat i Nashville och vi skulle hämta ut våra bagage. Philip har ju såklart kommit men inte min, så att jag hoppas att det kommer på nästa band. Nu har vi äntligen kommit till Michelle. Men mitt bagage kommer ju aldrig. Så att nu har inte jag någonting, så jag får låna allt av Michelle. Så jag hoppas att min väska kommer så fort som möjligt. Jag tror att den har fastnat i New York. Eller jag hoppas det, så det inte hamnar någon helt annanstans. Men nu ska vi duscha och fräscha till oss. Jag tror jag aldrig har känt mig så här äcklig faktiskt. Väldigt ofräsch är jag just nu. Nu har vi varit på Chiparro. Chiparro! First impression blir det stända från mig och när Filip kommer in. Ja, det är jättevarmt här. Ja. Det är ja. Det är faktiskt stekhett tycker jag. Och Michelle säger att det är en av de svalaste dagarna. Ja, det är skitskönt. Ja, jätteskönt. Nu är det dags för first impression då på Chipotle. För mig blir det 100 impression. Så här ser den ut. Mm. Vill du det? Ja, gott va? Det var jättegott. Vi äter det här bara, det är hela tiden med 3 veckor minst. Det är så fräscht med liksom snabbmat. Det är liksom ett snabbmatställe som man kan... This is the best, it's the best one in America. Mm. In my opinion, passion. The burger place in the south is called Whataburger. Så det är guacamole. Whataburger. Crème fraîche. That starts in Texas. There's one in Nashville now. Lite allt möjligt. Nu ska vi gå till matbutiken. Och min väska är på väg. Så när som helst så ska jag få den. Min väska är här. Yay. Okej, nu är vi inne på Kroger. Vi ska
ska köpa lite. Ja, vad ska vi köpa? Drickor. Vi kan se snackshyllan. Det här är bara flingor liksom. Allt flingor. Här är allt godis. Här är deras mejeri, eller ja, bara mjölk. Här är all alkohol. Kvällens snack blev Sour Patch Kids watermelon och någon vitaminvatten. Blir det en till first impression här då? Först på Cheetos, candy corn och Sour Patch Kids watermelon. Jag har en jättesöt. Ja, det kan jag göra. Vi får en 1 av 5. Vi har den här. Mm. De här var oerom. Men de smakar ju som de här som finns i Sverige. Vad heter de? Cheese crunch? Jag har inte provat dem. Mm. Ganska lik. Det är jättegoda. Jag älskar de här. Mm. Bättre än magen. 5 av 5. Så jävligt. Ja. Jag tror jag. De här tror jag inte jag smakar. Jag tror de smakar, andra jag tror smakar. Smakar som våra vattenbrun. Du vet, de är små. Ja, kanske. Mm. Det är det. Exakt igen. Ja. Mm. Skulle jag säga. De är väldigt goda. 5 av 5. De är väldigt goda. Ja, de här är riktigt goda. Nu händer det nog inget mer ikväll, så att vi ska gå och sova bara. Ska vi fortsätta filma imorgon? För imorgon händer det lite roliga grejer. Så tack för att ni kollat, så ses vi imorgon. Happy 4th of July, America!